Det där är inte något jag uppskattar, helt ärligt alltså. Jag vet inte. Varför måste jag höra dig? Nej! Spring, spring, spring! Hallå mina vänner. Satt ni fett bra med er? Och med mig är det... Ja, med mig är det bra alltså. Vi är här då. Det är Far Cry 6. Och det är... Alltså det är värsta soliga dagen. Vi är ute på något hav. Säkert 1 miljard hajar under oss. Men så här, det är nice. Det är riktigt soft. Det känns riktigt bra att vara tillbaka och lira. Gud vad fint det här spelet är. Det känns riktigt bra att vara tillbaka och lira. Man blir alltid, jag blir alltid glad att trycka start på Far Cry 6. Det är bara så här, det är bara good times liksom. Det vi är på väg mot är vad ni ser. Alltså det är... Det är en race-flagga. Vi åkte förbi den här i förra avsnittet när vi var på väg upp hit. Man kan ju se hur gott. Vi gick förbi den här race-grejen och det är Gran Premio Race. A race where a successful run will reward you with vehicle parts from Yami. Så att man kan tydligen låsa upp mods till sina bilar genom att göra successful run. Så att, jag menar, det är det vi ska göra idag. Och sen, tjena. Och sen efter det så tänkte jag att vi ska dra och klara vår skattjakt. Jag vet inte ifall det kommer gå. Jag vill i alla fall försöka. För jag tänker att vi går upp hit och så tar ett flygplan. Och så drar vi iväg på skattjakten. Det enda som gör mig orolig är att jag kollade lite. Vi tog ju en skatt här förra avsnittet. Med 3 stycken och vi gör nästa skatt i här. Men om vi ska ta den, då kommer vi åka igenom rank 5 område. Och rank 5. Så jag vet inte om man kan flyga genom rank 3-området istället kanske. Oj, det är rank 7. Jag vet inte om vi kommer kunna klara det. Vi får se, mina vänner. Vi ska göra vårt bästa i alla fall. Så att det är planen idag. Det är Far Cry 6 som gäller. Och som sagt, jag älskar att spela in de här videorna. Jag tycker det är aschill. Så att verkligen, tack för att ni kollade. Alltså, good times, riktigt good times. Vi är inne i Madrugada nu. Nu är vi inne i Costa del Mar. Okej, schizo. All right. 85 meter här av det alltså. Kan vi... jag vet inte vad som väntar. Jag hoppas att det är bilrace, men jag tror att det är båtrace med tanke på att det ligger. Eller kanske är bil... Nej, det borde vara båtrace med tanke på att det ligger. Eller? The Grand Premio is available. Okej. Okay. Ringer telefonen? Oh. Okej. Okay. Get ready. 3. Oh my god, det är Mario Kart. Okej. Okay. Det är minor i vattnet. Jaha, det här var ju inte race. Det här är ju stress. Vad är det här för skit? Ej, vad nice! Varför är det så soft här? Okej, vad händer? Så att det är minor i vatten. They will blow you sky high. Så vi får inte nudda rött antar jag. Okej. Okay. Ni vet i K.O. Perico i GTA 5. Då är det ju så här minor i vattnet när man simmar ut där. Jag har ju alltid... Okej, jag har ju alltid trott att de sprängs ifall man nuddar dem. Det gör de inte, för de är inte mot... Det är inte anti-personell. Alltså, de minorna är ju till för stora fartyg, liksom. För sådana minor... Jag har googlat upp hur det här funkar, okej. Okay. Sådana minor kräver ju jättemycket tryck för att de ska explodera. För det som händer är att det är en liten behållare där i som... Okej, okay, alltså jag är ingen minexpert här, så att lyssna inte på ett ord jag säger. Men det är en liten behållare där i som blir krossad när den får liksom... När den blir påkörd och typ en båt eller något tungt, ni fattar. Och det är det som gör så att det exploderar. För då så hamnar det ämnet som exploderar. Och det blir bada bing bada boom liksom. Så att sådana minor, för man typ simmar på dem så är det ingen fara liksom. För man väger för lite för att kunna aktivera liksom. Ursäkta, vad gjorde jag? Philly ringer. Okej, okay, vad säger jag? Jag vet inte vart vi ska. Nej, vi åkte fel håll. Okej, okay, vi blev spånade. Jag hoppas det här går. Jag vet inte om det är svårt eller inte. Jag bara kör. Okay, I see him. In the west now. It's a plantation. It's an old building with tobacco all around. Nu ska jag bränna ner plantation, ja. Grand Premio race completed. Okej, okay, det var jätterätt. Det var 50 sekunder kvar när vi var framme. Det är värsta spansk two-pack liksom. Double clutch sniper rifle. Ej, vad nice. Machete. Åh, vi fick oh my god, fick vi en bil. Är det sant? Aj, nej, men vad gör du? Bro, jag är... Tack. Okej, okay, vi gör allt det här med ett samtal på G. Alltså, det här är för konstigt. Treasure hunt. New treasure hunt available. Unbelievable. Rojas takes the win. Ja, men det var ju förväntat, kompis. They love you, Danny. And so do I. Call me if you want another lap. Call me if you want another lap. Okay. Make contact with Carlos Montero. Här. Not exactly. Apparently, I have to find his daughter first. Ah, yes, Camila. Do whatever it takes.
We need the farmers behind us if we're going to take the west. Heading there now. Call you once I've met Carlos. Jag gillar att vi har... Carlos is going to love you. Jag gillar att vi har liksom massa olika så här missions att göra. Vi har liksom farmers vi ska få hjälp av, ni fattar. Bara, jag bara ut och kör en sån här Tokyo Drift med båtar. Det är så dumt. Det är så dumt. Vem är det som... Är det där? Vad gör du, brorsan? Vad gjorde han? Okej, så att vår plan, vi fick Mongoose and the Man. I have to check this out. Okej, nej, vi är inte ute efter en sån... Vi vill hit. Kan vi fallskärma 380 meter? Är det där när det är där bakom? Det är för långt för fallskärma. Vi gör vårt bästa ändå. Let's go. Kan vi... Ska vi kolla, fick vi en ny bil förresten? Alltså allting händer där på 2 sekunder. Medan jag håller på att machetekilla någon random grabb. Kan vi kolla... Först och främst, kan vi få upp telefonen? Scanning, är det så här man gör? Jag fick en kommentar på förra videon med vänner. Det var någon som sa att man kan scanna och ska... Ett NEP, oh my god, nice! Den där, vehicle too far to scan, oh my god! Det var någon som sa att man kan scanna fordon med sin telefon. Kan man scanna dig, bro? Can't scan military vehicle. Hey. Givakt! han är någon officerare eller något? Vad dåre. Okej, kan det finns något mer jag kan scanna? Jag vill bara scanna grejer nu, alltså. Vi fick interior colors, classic rims, standard Sukudoku aquablast. Ej, vi låser upp grejer här, alltså. Okej, rides, låt oss se. För vi fick chans, här är chansbil vi har. Ej, vi fick den här. Det här är typ, är inte rätt snabbaste bilen? Verazano Bravo. Är inte det här någon, kan vi pimpa den här eller? La Facciada, Udar. Vad är det här? Okej, så det här är... Oj, det här är en ram och det här är en plog. Vad gör man med plogen då? Vi testar den. Eller så kan vi ha countermeasures. Vi kan ha lite sån här defensive explosives. Vänta, låsa upp den. Jag vet inte hur man gör det. Offense, vi har inga vapen. Ah, jag vill lägga på vapen. Alltså, det har varit asnice. Can be collected when destroying military supply trucks. When destroying small military jeeps. Destroying military supply trucks. Military... Jag vill ju... Kan vi få... Hur får man fälgar då? Det här är de vi har. Roadmaster Classic Rims. Här får vi på guldiga fälgar. Bring vehicle to pickup point. Or scan using the phone. Jag fattar inte riktigt hur man låser upp dem. Roadmaster Upscale Rims. Jag vet inte. Bring a vehicle to a pickup point. För det är det. Man kan ju få... Oh my god, vi kan ju måla om den. Forest Green. Scarlet Red. Ej, vad? Interior. Vi kan ju måla om interiören. Black. Ej. Camel. Men här står det bring a vehicle to a pickup point or scan. I att vi måste scanna en liksom så här Tyskland-bil. Eller här scanna en grön bil för att låsa upp det. Är det så det funkar eller? Jag tror det. Här har vi cosmetic. Vi kan ha en liten... Ett palmträd. Vi kan ha en liten sån där. Eller en shotgun-skott eller vad det är. Och vi kör palmträdet lite. Aloha. Vi kan ha en liten gubbe där. Ja, nej, vi kör Greklandskänsla. Standard horn. Kan man höra den här låten där? Ja, den var verkligen standard tuta. Har vi precis pimpat vår bil, eller? Vad sjukt. Kan vi ringa in den då? Hur gjorde vi det? Vi ringde in... call for vehicle. Your ride is on the way. Oh my god. Ey, crew 2, slägg dig i väggen. Vad är det här? Tack, min bror. Vad sjukt. Vi bara körde ett litet båtrace och så fick vi den här. Ey, vad nice. Skojar du, eller? Wow. Beyoncé, eller? Okej. Jag börjar fundera lite nu, alltså. Ska vi ta... Alltså, jag vill ju ha såna här military vehicles. Okej. Alltså, jag... Lyssna. Man kan pimpa bilar i Far Cry 6. Alltså, det... Jag menar, det är det vi är här för, right? Så att jag vill ju hitta... Jag vill hitta lite såna här military trucks. Jag tänker vi tar vårt flyg på väg mot dit vi ska. Men om vi ser några militärbilar eller grejer på vägen, alltså låt oss stanna och mosa lite liksom. Eller fattar du vad jag menar? Eller hur? Kan vi göra så här förresten? Kan vi vehicle too close to scan? Kan vi scanna den här? Ska vi gå runt i någon... Blir det här någon Photoshop simulator eller?
Vi kommer ju runt och skanna allting alltså. Ska vi skanna den här? Nej, okej. Okay. Skit i det. Ska vi skanna den här? Har vi redan? Finns något mer att skanna? Hello? Skanna lite, mannen. Jag tror jag har skannat allt som finns här. Här är någon moppe, eller? Ej, vad är det här för trehjuling? Skanna lite, mannen. Förlåt. Det här är det bästa något tv-spel någonsin har gjort. Man kan skanna fordon så får du dem. Men det här är för sjukt. Det är asnice. Okej, kan vi ringa in vår badabing, badaboom, en sån här, eller? Vi har fler... Jag vet inte vad det är. Vi har fler grejer vi kan låsa upp. Call for play. Det här är den vi har än så länge, dock. Okej, så att vi ska ta den här till... Oh my god, alltså vi ska över hela kartan. Vi ska bort hit. Ska vi se på 5000 meter? Är det... Okej, låt oss ratta lite, alltså. Kan vi få se hur det här går. Upp här. För grejen som jag är orolig för är just att vi ska bli liksom så här nedskjutna längs vägen. För när vi flög förra avsnittet, när vi fick flygplanet, alltså det var illa liksom. Det var ställen man blev nedskjuten på. Man hörde att de började skjuta anti-aircraft guns på oss och grejer. Så att jag är helt ärligt talat lite rädd för det. Vi får hoppas att det går bra då. Ska vi hålla oss vid vattnet eller? För ser ni kursen vi har nu? Vi gör ju en rak... Gud vad fint det här spelet är! Man har ju så här Ride of the Valkyries här nästan. Men vi har ju en rak kurs nu över vattnet. De är inga anti-flygplansgrejer. Och ifall de har det kanske vi bara kan så här hissa ut en vit flagga eller något som... Nej, kolla nu rött på kartan. Nej! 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 Vad är det här? Vad är det här? This is your last and only warning. Det är intressant, Brorsan. Men vänta, vart är... Åh, det är stort. Okej, så det är de här man ser. Åh, kan vi se? Kommer vi flyga igenom? Är det här alla olika anti... Är de här röda anti-aircraft sites? Det här är en, här är en till. Kan vi se några fler? För jag ser inga här borta. Jag vet inte för att det inte har varit där bara. Okej, vi kan se på kartan. Ser ni på kartan? Vi kan flyga utanför den, så det är ingen fara. Vit flagg verkar nog inte funka tyvärr. Jag tror inte de går med på det. Alltså. Plaskade jag min vinge lite? Jag plaskade min vinge, jag hörde det. Valle de Oro. Tjena, tjena. Här är jag. Nu ringer telefonen här. I'm on my way to Valle de Oro. Valle de Oro. Maxima ska vi hitta här då. Wow. Oh nej. Eller trespassing. Okej, trespassing. Ingen fara. De kommer inte skjuta ner oss. Det är bara att det var någon grabb som... Ej, det var värsta slottet där. Tjena. Det var ju loot där och grejer. Ej, det var ju loot där nere. Hallå, vi har mycket loot att upptäcka, mina vänner. Okej. 3000 meter fram här. Det går fortfarande rätt så bra. Ska se om vi kan se några fler militärzoner. Jag gör inte... Det är än så länge, va? Jag tror inte det. Vi börjar närma oss alltså. 500 meter bort, mina vänner. Ska vi se om vi kan få ner en liten... landa lite. Ska vi se om vi kan... Jag vet inte hur... Jag vet inte, alltså... Jag vet inte vad jag landar på just nu. Det är inte så att jag har linat upp någon... Ursäkta? Landa lite. Står vi... Alltså, jag ska inte ljuga. Jag sa att jag skulle landa lite. Jag sa aldrig att jag skulle landa bra. Alltså, det där är utan tvekan det finaste. Det är inte det finaste jag har gjort. Det var fint. Det var väldigt konstig landning. Är det... Oh, vad är det här? Åh, oh, olala. Vi har någon grabb. Åh, oh, vi har någon grabb här framme. Är det någon... Är det en militär... Åh, oh, det är jättemycket saker. Vi är massa bilar framför oss. Jag vet inte om jag vågar skjuta på dem dock. 143 meter. Vi fick ett par brallor. Okej, okay, kul. Vi har inte ett utropstecken här på kartan. Vi har någon bil där uppe. Jag vet inte. Fort Oro. Nej, vi ska ju 100 meter. Jag vet inte ifall det är dåligt att vi ska... Kan vi chitchatta lite? Sorry, matchen går det. That's some info. You got something for me? Ja, no, någonting. Picked up some radio chatter from a convoy that circles near Los Sabios Valley. Okay. Can't ask for a better target. En konvoj alltså. All right, fine. Konvoj. Oh, de har tillbaka konvojer från gamla Far Cry-spelen. Det är kul. De gillade jag. Vi har någon röd rök där borta. Är det airdrop eller är det gå dit och du dör? Man vet aldrig riktigt i så här Far Cry-spel. Det kan vara lite antingen eller. Här är fortet också. Eller hur? Här är vår skattjakt. Det är dit vi ska. Nu skottar sig bakom oss. Alltså jag har uppdrag. Jag är ledsen. Jag är upptagen idag. Okej. Okay. Kan vi ta oss in här eller? Vi har... Det är bara att klampa in. Va? Nej!
don't get close. Oh my god. Oh, jag hade inte orkat hantera. Jag hade inte kunnat hantera. Alltså jag spelade in där klockan typ 10 på kvällen. Jag hade inte hanterat det. Jag hade inte det. Och sen nu när man bor ensam också. Alltså det där hade ju varit... Det är inte som man kan gå ut och gråta ut på någons axel för man blir krokodilmördad liksom. Utan man hade ju varit sad och lonely. Nej, det här känns inte bra. Varför är det en liten låda? Det är en liten lapp. Warning, keep out. The estate has been closed to unexplained incidents. An investigation is underway to determine the truth behind the rumors of Triada treasure. Vi får inte gå in. Speak to supervisors. Aha, since the events only occur at night, access will only be granted during those hours. These hours. Kan vi bara komma in på natten eller? Locked. Shit. I'll come back when it's dark then. I'll come back when it's dark. Men när blir det mörkt då? Looks like weird things happen at night. Är det sant? Vad vidrigt. Ska vi komma tillbaka i mörkret? Hur, det ser ju jätteljust ut. Jaha. Okej, men nu kan vi gå tillbaka och fighta sitt med de som sköt innan. Okej, så vi kan bara komma tillbaka sitt i mörkret alltså. All right, då får vi göra det. Det där låter jätteläskigt alltså. Ifall det var en alligatorbrorsa som väntade på oss utanför direkt när vi kom ut. Och sen så är det... Vänta, ej. Varför går vi för? Hallå, vad är det här för? Vad är det här för? Laga bilen, brorsan. Hey, let's go. Vad sjukt så kommer det körandes. Johnny on the spot. Jaha. Så. Ursäkta, det är min bil. Det här är verkligen Johnny on the spot från gamla GTA alltså. För då hade de en mekaniker som kommer köra ens bilar till det. Men han var ju värdelös på sitt jobb. Alltså han snodde ju tillbaks bilen efter han hade levererat dem. Han kommer leverera din bil. Och sen så när du hoppar in så tar han tillbaks det efteråt och kör iväg. Man bara hoppar för. Va? Vad gjorde jag? Åh nej, det är inte sant. Är det en bakhjulsdriv? Push. Nej, jag vill inte pusha, jag vill hoppa in i den. Kan du bara sluta push? Enter his driver. Oh my god. Ja. Ja, det funkar. Jag ska inte ljuga. If it works, brorsan. Oh my god. Hur kör jag? Vad håller han på med alltså? Vad är det jag gör? Okej. Okay, vad hade vi här till? Anti-aircraft sight alpha. Är det svårt att skjuta ner de här sighten? Ska vi testa det? För då ifall vi skjuter ner den, då kan vi flyga runt hur vi vill. Den här täcker ändå ett rätt stort område. Det finns ju vissa som täcker större antar jag, men här täcker ändå en bit. För skjuter vi ner den, då är det ju bara fritt fram för oss att börja åka runt liksom. Är det där? Kan vi inte. Okej, när bilen går blubb blubb, då är det kört. Då är det no more kört. Jag har varit traumatiserad och sånt här förut. Jag vet inte om jag litar på. Kan vi ringa båt eller? För vi skannade ju en båt. Rides. Jag ser bara de här två. Select ride. Nej, jag kan inte. Är det någonstans? Kan man få in en båt på något sätt eller? För jag vill inte bli hajad alltså. Jag ska inte titta. Ska jag under ytan? Jag vet inte. Jag får panik. Jag gillar. Det där är inte något jag uppskattar helt ärligt alltså. Jag vet inte. Varför? Morsan, jag hörde dig. Nej! Spring! Vad gör vi? Nej, simma inte! Nej, men vad gör vi? Nej! Jag vet inte, vad är han bakom oss? Tänk om han är bakom oss. Jag skjuter raketer och grejer. Crocodile hunting spot. Jag märkte det. Har jag en automatkarbin eller? Varför är jag bara liten? Jag vet. Jag ser ju inget. Kan vi Fast travel. Nej, vi kan inte. Kan vi To an active missile. To a mission. Så. Oh, my man. Åh, nej. Alltså, det spelar ingen roll. Hur. Danny. Nej. Sean, my man. Alltså, jag har sett grejer. Brorsan, jag har sett grejer. Har han en ketchupflaska eller? Jag har sett saker.
Jag är inte riktigt redo att prata om det. Jag hatar sånt här. Det här är den värsta skiten man kan råka ut för. Oh my god. Okej, jag vet inte hur vi lyckas ta oss. Är det... Jag vågar inte gå tillbaka och kolla på det här footaget. Men blev vi tuggade på i lilltån? Av en fisk eller av krokodilen som jagade oss? För det var någonting som attackerade oss när vi var i vattnet. Ni vet när jag simmade, det var någonting som attackerade oss. Jag vet inte vad, men det var något. Vi blev tuggade alltså. Vi blev 100% tuggade. Oh my god. Okej, mina vänner, det där får räcka för idag. Nej, vad hemskt. Vi ska ju tillbaks hit sen. I mörkret ska vi tillbaks hit. Hopp, ja, då ses vi väl då, mina vänner. Tills dess får ni ha det så bra. Nästa år så blir det en mörkerjakt. Inte jättetaggad på det, men det får bli kul. Tills dess då, ha det riktigt bra. Vi syns så här, kör ni.